Rädslor. Vi har dem alla. Men hur vi hanterar dem och hur vi förhåller oss till dem påverkar vårt liv otroligt mycket. Vissa är helt ärliga mot sig själva och säger att jag är rädd. Och det är okej. Andra människor vill inte prata om det överhuvudtaget. Och hur vi förhåller oss till rädslor har en stor påverkan på vårt liv. Både i vår verksamhet och i vårt privatliv. Jag heter Johannes Hansen och har så länge jag kan minnas varit intresserad av människor och utveckling. Och rädslor är en stor del av mitt jobb. Jag hjälper både företag och människor att utvecklas. Och det här intresset kommer för mig från barndom redan egentligen. Jag brukar skämta lite grann om det att både min mor och far hade en hel del övergrepp på sig när de var små. Och de hade säkert ett möte någonstans rätt tidigt och sa att det vore orättvist ifall inte Johannes också fick en ganska jobbig barndom. Så de tog mig igenom en ganska jobbig barndom och jag växte upp i mycket trauma. Jag brukar säga att jag växte upp lite av ett Sopranos-avsnitt. Min farsa var ungefär som Tony Soprano, lika oberäknelig eller ilska. Och det var mycket våld och osäkerhet när jag växte upp. Och ni vet precis som jag att ifall man har varit med om jobbiga saker i sin barndom så tar man en av två vägar. Vissa människor blir den här mobbaren eller personen som trycker ner andra och tar ut sin smärta på andra människor. Och andra blir den här lite blyga tillbakadragna killen. Och jag blev han. Jag kan minnas att jag var inte den här modiga eller kaxiga killen i skolan. Jag var inte han som vågade gå fram till tjejerna på skoldisket och fråga om de ville dansa till exempel. Men jag kan minnas en specifik kväll på Djuroskolan utanför Djurmo där jag bodde. Det var kväll, det här låten hade gått på, ni vet, när man ska dansa och alla satt sig på ena sidan hade killarna satt sig och tjejerna på andra sidan. En av killarna var Johannes, en av tjejerna var Sofia. Jag hade bestämt mig för att den här dagen eller den här kvällen skulle jag gå fram. Och jag kommer ihåg att jag satt där och fokuserade, jag hade ställt in mig som en torped mot hennes stol. Jag hade tänkt på vad jag ska säga för någonting jag inte får lov lätt töntigt, så jag tänkte att jag skulle säga får jag dansa. Jag sköt iväg mig som en torped över dansgolvet och halvvägs över så får jag ögonkontakt med henne och så tittar hon bort. Vad fan betyder det liksom? Så helt plötsligt är jag världens sämsta torped. Jag viker av 45 grader, jag kraschar in i det här chipsbordet som står lite bredvid mig. Och jag får inte för mig att jag ska ut ur det här rummet utan jag tänker att det blir nog bra om jag ställer mig någonting så här längs väggen. Och sen inser jag att det är nog inte rätt tid att gå fram just nu. Jag ska nog förbereda mig lite grann och göra det någon annan gång. Det blev ingen annan gång. Varken för Sofia, Camilla eller Liselott som jag ville gå fram till. Och jag var heller inte han, den här coola killen som... Jag visste hur nervös jag skulle vara på olika typer av klassresor. Speciellt till Maserhallen, som var simhallen i Borlänge. Jag visste att jag skulle få se de här coola killarna hoppa från treans trampolin medan jag stod bredvid och tänkte en dag ska jag också göra det där. Och sen var jag inte han som stod här heller. I klassen när vi körde presentationer var jag alltid han som fick blackout. Så jag kan komma ihåg en presentation vi körde om Karl den 12:e. När min enda uppgift på hela presentationen, det var att jag skulle stå och visa med en pekpinne vart Karl den 12:e gick genom Europa på den jävla kartan bakom mig. Och det var Johans tur först att läsa lite grann om Karl den 12:e. Sen blev det Jonas tur tror jag. Och sen tittade de på mig för det var min tur att presentera vart han gick genom Europa. Och då fick jag blackout även med pekpinnen. Och varför berättar jag det här? Jo, därför att jag tror inte att det här är särskilt unikt. Jag tror ni känner igen er i det. Jag tror du känner igen dig i det. Men det sorgliga var egentligen att jag inte gick fram till Sofia. Det sorgliga var inte att jag inte hoppade från treans. Och heller inte att jag inte kunde hålla en pekpinne och prata flytande. Utan det sorgliga var att jag trodde att det alltid skulle vara så. Jag trodde att jag var dömd till att vara den blyga eller fega killen. Tills jag satt på en föreläsning när jag var 17 år gammal i Kista utanför Stockholm och tittade på en kanadensare som heter Bob Proctor. Och han berättade en massa idéer om att alla människor var rädda. Men framgångsrika människor hade tagit sin rädsla och konfronterat den. Hade gjort det ändå, hade utmanat sina rädslor. Och därigenom så växte deras mod. Och mod var som en muskel, precis som biceps. Om du tränar den och fortsätter utmana dig själv så växer den. Och du vågar göra fler saker. Och det här inspirerade mig sjukt mycket. Jag kommer ihåg när jag satt där så skrev jag på mitt anteckningsblock framför mig. Skrev jag förändra världen högst upp. Det var min vision vad jag skulle göra. Jag skulle resa runt i världen. Jag skulle jobba med allt från artister till elitidrottare och entreprenörer. Men första steget det var ens att gå fram till Proctor efter föreläsningen. Jag kommer ihåg att jag ställde mig i den här kön bakom alla människor som skulle säga någonting till honom. Och
Jag skakade nästan i händerna när jag tänkte på det. Sen när jag kom fram så skakade jag hand med honom och skakade på två sätt liksom. Jag skulle skaka hand med honom. Och sen sa jag någonting i stil med att I want to work with you eller någonting sådär. Och han tittade på 17-åriga Johannes och så sa han ja, sa han. Ungefär. Och så vände han sig och pratade vidare med någon annan. Men då och där fick jag idén att jag ville göra det han gjorde, jag ville göra det med honom. Och det var såklart en lång resa därifrån till där jag står idag. Att gå från killen med pekpinnen till att kunna stå inför en arena med tusentals människor och prata. En modresa. Men det började med att jag tog mig över till USA och får göra en lång historia kort. Morsan fick lov att gå i borgen för jag skulle få tag på 250 000 för att åka över dit, träffa många av mentorerna och världsledarna inom personlig utveckling. De tränade mig över tid och sen kom jag tillbaka hem till Djurmo, en tätort på 789 invånare utanför Borlänge. Och jag hade idén att jag skulle utveckla företagsledare. Jag skulle föreläsa. Och jag förstod ju att människor, jag menar större del av min bransch var 3 gånger så gammal som mig. Jag var 21, många av dem var 60 eller mer liksom. Så jag skulle gå ut och testa egentligen. Jag skulle ut och säga det att jag kommer inte ta betalt för att köra föreläsning utan testa mig. Ta in mig, låt mig köra i en 45 minuter och sen efter föreläsning köra en handuppräckning. Om fler än 5 håller upp handen på att det här var bra, då får du betala mig. Och jag kommer ihåg när jag sålde in den första föreläsningen så. Då var jag fick till och med lov att tänka att det var en annan person som skulle föreläsa. För om jag tänkte på att det var jag som skulle stå där, blev jag så jävla nervös så jag kunde inte ens prata. Så jag tänkte att jag skulle sälja in en annan person till att börja med. Och sen helt enkelt när vi bokade datumet så la jag ner otroligt mycket tid på att faktiskt försöka fixa det. Jag förberedde mig 1 timme per minut för att stå där och prata. Så 45 timmar för 45 minuter. Jag kunde vakna upp 3 veckor innan föreläsningen mitt i natten helt kallsvettig. Och så skrev jag på en post-it, träna mer. Men för att komma till sak, jag stod där, jag klarade det. Även om jag kunde ord för ord, allt för att inte få blackout, så kunde jag stå där. Och jag växte av att stå där. För eller nackdelen snarare med att kunna allting ord för ord var ju att man är lite så dynamisk. Om någon jävel hostar längst fram så tappar du ju bort det och då får du blackout ändå. Så att jag var uppe i Piteå, kommer jag ihåg, och tillsammans med min bror och då var det precis en sån situation. Jag ställde mig där, jag körde mina 15 första minuter och så är det någon människa som hostar längst fram. Jag får blackout och så måste jag börja om från början. Så jag frågar publiken, är det okej om jag börjar om från början? Och några tittade väl på mig som att jag vore helt dum i huvudet och säger ja visst liksom. Så jag kör 15 minuter igen exakt likadant. Men sen lärde jag mig att komma över även det genom att jag tog fram olika typer av lappar som jag hade. Så när jag fick blackout och tog fram en lapp och så hade jag liksom det här påminner mig om ett citat. Och så började jag läsa på lappen och så stod också mina fuskanteckningar där så jag kunde komma tillbaka in i manus igen. Så jag hittade sätt att utveckla det här vidare. Att klara av att stå där trots att jag var otroligt rädd. Trots att jag hade kallsvett. Svett, liksom handsvett och det var både kallt och varmt i händerna. Och mitt hjärta pulserade liksom helt enormt mycket, så jag dunkade mot öronen liksom. Jag skakade på handen så mycket när jag skulle ta upp ett vattenglas så det var nästan pinsamt. Men genom att stå där så hände det någonting. Jag upptäckte att genom att stå på scen så helt plötsligt en dag var det lättare också att gå fram till tjejerna. Min muskel hade växt liksom. Och när jag kunde gå fram till tjejerna så var det lättare att stå inför mer folk. Och när jag stod inför mer folk blev det lättare att hålla bättre möten och min sociala kompetens blev större, min trygghetszon vidgades och helt plötsligt blev jag kär i en ny idé att utmana mig själv. Så i år har jag en kampanj som heter Fuck Your Fears som går ut på att människor får skicka in sina fobier och rädslor till mig och jag testar dem. Och det kan vara allt ifrån att vi testar pinsam tystnad som ett exempel. Jag och Navid som har kommit på den här kampanjen, han brukar filma mig så testar jag olika saker. Vi var nere på ICA. Kvantum på kupolen och så sätter han igång kameran. Och så säger han, kör Johannes. Och så ska jag göra någon form av utmaning. Jag vet inte riktigt vad det är för någonting än. Och så säger jag, ja det är Johannes Hansen här. Det här är Fuck Your Fears. Och så säger han, nu ska du göra så att du går in på ICA Johannes. Men du får inte ta några varor med dig. Och så ska du ställa dig i kön. Jag tänker, vad fan är det här nu då? Och sen när du kommer fram till kassörskan. Då ska du ställa dig och så ska du titta på den rätt i ögonen. Och så ska du inte säga någonting på 60 sekunder. Ja, tänker jag. För du ska träna på pinsam tystnad, säger han. Så jag går in på ICA, jag tar inte varorna med mig, jag ställer mig i kön. Det blir min tur, jag fokuserar på henne och tänker, nu börjar 60 sekunder. Och jag kommer bara till 12-13 sekunder och sånt. Då börjar ju folk känna av att nu är det en jävel som bryter mot normerna här. Så folk börjar ställa sig och tittar på mig där jag står. Och det går inte mer än 15-16 sekunder kanske.
som jag börjar forsa svett verkligen. Jag pulserar av svett. Och efter en halv minut ungefär, då inser killen bakom mig att jag kommer inte flytta på mig. Så han börjar så här, vi är ju i Sverige så han säger ingenting, utan han börjar putta på mig. Så. Han börjar putta på mig och trycka fram varorna. Och sen jag tänker, ska han slå mig eller vad händer för någonting? Men sen till slut så går han i alla fall runt mig och betalar då. Och nästa person kommer fram också och sen har det gått 60 sekunder och så går jag därifrån. Eller just det, halvvägs in så lutar sig kassörskan fram och säger så här, behöver du hjälp med någonting? Och jag tänker, ja det behöver jag verkligen liksom. Men i vilket fall, jag klarar av utmaningen. Men jag gör inte bara sådana saker som pinsam tystnad. Jag ställer mig före folk i en bankomatkö och säger, står du i kö? Och så säger de ja och så står jag kvar. Eller så lägger jag mig på ett golv på ett köpcentrum bara för att kolla hur människor reagerar på det. Eller sjunger My Heart Will Go On på ett bibliotek. Och varför gör jag det här då? Jag har insett idén med att vi ska vidga vår trygghetszon. Varför vi ska göra det och att vårt liv växer av det. Och det spelar ingen roll om vi tar ett viktigt möte, konfronterar en person som har varit taskig mot oss, eller om vi gör de här lite löjliga sakerna. För det vi lär oss är att rädsla behöver inte hindra oss. Vi är alla rädda för att misslyckas. Vi är rädda för vad människor kommer tycka om oss och vara otillräckliga. Men det är inte ett tecken på att vi inte kan göra det. Det är bara ett tecken på att vi inte har gjort det förut, eller inte tillräckligt många gånger förut. Och genom att utmana oss själva, genom att känna rädsla, tvivel och förvirring, men göra det ändå, så växer vi. Och förståelsen här, jag tror Astrid Lindgren som sa, mod är inte att inte känna rädsla. Det är att känna rädsla och göra det ändå. Det är insikten. Att alla är rädda, men bara vissa människor gör det ändå. Det är det som tar oss i den riktningen vi vill i vårt liv. Och det handlar inte om att utmana alla typer av olika rädslor bara för rädslans skull, utan det handlar om att inte låta rädsla vara en faktor när du bestämmer dig för vad du vill göra i ditt liv. För börjar du titta på ditt liv just nu, där du sitter och det du tänker på, förmodligen när jag börjar prata om det här, så kommer du inse att allt du värderar idag, allt du uppskattar i ditt liv idag, har kommit till dig genom att det en gång var obekvämt. Allt från första skoldagen till första arbetsintervjun till första kyssen och allt som händer efter det. Vilket betyder att allt du kommer uppskatta om 3 år, om 5 år och om 10 år är det du tycker är obekvämt idag. Och du kommer också inse att de stunder när du faktiskt utmanar din rädsla är de stunder när du känner dig som absolut mest levande. Så jag vill bara avsluta med att säga att jag träffade en av tjejerna jag var kär i för ett par år sedan och fick lov att säga till henne såklart. Jag var så kär i dig när vi gick i skolan. Och hon blir lite generad och tittar ner och efter en stund så säger hon så här, varför sa du ingenting? Och känslan jag fick i kroppen då fick mig att fatta ett beslut. Jag tänker aldrig mer tillåta rädslan hålla mig tillbaka från att göra det jag vill. Så vad du som sagt än tänker på just nu, gå ut och gör det. Fuck your fears. Och mitt namn är Johannes Hansen.